Tjenare, eftersom att du har klickat på den här videon så antar jag att du vill veta lite mer om olika löparnivåer. Det ska vi gå igenom idag. Den kritiska frågan som du och ja, alla andra också bör ställa sig innan de köper ett par löparskor är: hur ofta och hur långt springer du? Som nybörjare så är det väldigt viktigt att tänka på att man inte har samma muskelstyrka, tack så mycket, samma träningstolerans eller samma balans som en erfaren löpare. Det byggs upp efter tid, men det är väldigt viktigt att man tänker på att man kör en mjuk och väldämpad sko till att börja med. Som erfaren löpare så kanske du redan vet vad du tycker om. Men löpsteget förändras med tiden och därför så kan det vara väldigt viktigt att testa någonting nytt. För det som du tror är det bästa för dig kanske inte är det bästa längre. Som erfaren löpare så kanske du redan vet vad du vill ha och du har testat det mesta. Men en sak som är viktig att veta är att olika distanser och olika underlag kräver faktiskt olika typer av löparskor. Jag menar, springer du asfalt, springer du grus eller kanske skogen, olika distanser. Alla dessa faktorer avgör vad du ska köpa för löparskor. Så sammanfattningsvis, är du ny till löpning, köp ett par väldämpade skor som tar hand om dig hela resan. Är du däremot mer erfaren, utmana dig själv med ett andra par löparskor för intervallerna med lite tunnare sula. Så alltså du menar att en nybörjare ska ha mer dämpning och någon van löpare som till exempel jag inte behöver lika mycket dämpning? Då tänker jag att det inte är hela sanningen, för det funkar ju inte om nybörjaren vill ge sig ut i skog. Då blir det alldeles för mjukt, för det är inte samma underlag i skog som på asfalt. Ja, det är just det, att det viktiga är att det känns bra. Men som nybörjare så vet man inte exakt hur man ska starta sin resa, och därför så säger jag det att det beror på var och hur långt du springer. Men du springer ju ganska mycket i skog. Vad är det för någonting du letar efter i ett par löparskor? Ja precis, jag älskar att springa i skog och då vill jag ha lätta skor, ska vara stabila och ha väldigt bra grepp. Det blir ju raka motsatsen från dig som springer på asfalt. Vad kör du med för skor? När jag springer intervaller så gillar jag ett par löparskor som har lite mindre dämpning. Det kan vara ganska skönt till och med, för om man har mycket dämpning så kan det kännas ganska instabilt. Däremot springer jag längre pass, då är det absolut mycket dämpning som gäller. Dock, är man nybörjare så skulle jag rekommendera att man kör mycket dämpning redan från start. Exakt, jag gör exakt likadant. Jag byter skor beroende på distans. Sen är det väldigt mycket det här med löpsteget också. Springer jag i skog kör jag neutrala skor, men när jag är ute på asfalt då vill jag ha och behöver lätt pronationsstöd. Har du gjort någon analys på dina fötter? Vad behöver du? Ja, men det har jag gjort. Jag har ett neutralt löpsteg. Men faktiskt när jag startade löpa så behövde jag ett pronationsstöd. Vi kanske ska förklara till tittaren vad det här med pronation betyder. Ja, men det är väl klart vi ska göra det. För att göra någonting svårt enkelt så kan man dela in löpsteget på tre olika sätt. Du har ett neutralt steg. Du har ett rakt frånskjut. Du har ett supinerande steg, du har ett utåtroterande frånskjut och du har ett pronerande steg, då du har ett inåtroterande frånskjut. Pronerar du så behöver du lite extra stöd och stabilitet på insidan. För att ta reda på vad du har för löpsteg så gå in till en av våra butiker, ta hjälp av våra löpspecialister eller be någon annan att filma dig när du springer. Tack så mycket! Vad bra, där fick du verkligen med det viktigaste. Jag har själv gjort en sån analys, testat olika skor och äntligen hittat de som passar för mig. Ja, det är så värt att lägga ner lite extra tid för att hitta rätt skor. Det blir så mycket roligare att springa då. Visst är det det, men du, nu tycker jag vi pratar tillräckligt mycket. Jag måste väga och träna. Jag ska köra intervaller, ska du hänga på? Nej, med det här vädret så sticker jag ut och kör en långdistanspass istället. Men du får köra hårt.